dansa. Guld! Ja, men vi blev så upphetsade och glada. Frida Hansdotter, guld i slalomen. Ja, alldeles nyss. Klart, hon har ju tagit medalj i VM. Aldrig nått högst upp och varit duktig i världskuppen också. Men alltid stått i skuggan av Mikaela Shiffrin. Men idag så slog hon till i sitt tredje OS och vann guld i Pyeongchang. Fantastiskt. Och hon hade viruset på sin sida. Precis, suveräna Mikaela Shiffrin som vann storslalom också var magsjuk, spydde innan det första åket, lyckades ändå ta sig ner och göra ett bra resultat, men det kanske var räddningen på något sätt att det blev svensk guld, att Hansdotter äntligen tog chansen att få vinna, och som hon hade längtat efter det. Eller så väljer vi att tro på att det var, hon hade klarat det ändå. Ja, kan jag säga det. Men och att ändå stå där andra åket och veta att nu kör jag för guld och hålla psyket. Hon har levererat i många mästerskap. Ja, det får man säga. Hon var tvåa, skulle jag säga också, inför det andra åket. Och jag tror ändå hon tänkte att det här är nog min chans. Just med att Shiffrin var bakom henne då. Och att hon har väldigt många andra och tredjeplatser. Och så ändå lyckas hantera den pressen. Det var rätt så häftigt, bilderna direkt efteråt också. Det var inte den här vilda glädjen. Utan det var mer bara lättnad på något sätt och shit, jag klarar det faktiskt. Det var den känslan man fick. Alltså det kokar ihop till ett succé-OS. Ja, herregud. Ett fjärde guld på den sjunde dagen. Det är bara tjejerna som har gjort också. Hittills skulle jag säga Stina Nilsson, Charlotte Kalla och Hanna Öberg igår och så Frida Hansdotter. De har onekligen lyckats pricka formen och det är, ja, det är det ett osannolikt OS. Vi går OS-annolikt helt enkelt. Ja, exakt, så roligt. Mer om dagens tävlingar också med dig senare i programmet. Absolut.